Alltså vi, när vi drar igång det här nu, som vi har gjort, så har ju vi som mål att vi ska uppnå ett samtalsvänligt Sverige, va? Och jag på våra resor runt här nu ofta gjort jämförelsen med, man startade en gång i tiden, jag tror det är på 50-talet, Håll naturen ren. Och vi har fortfarande kvar en stiftelse och loggan och så där. Men på något sätt var det här första gången vi fick det som är början till miljörörelsen. Det är klart att det här tar lång tid. När det gäller hörseln så har jag också sagt att jag tror att det är första gången vi på ett ordentligt sätt börjar prata om hur vi förhåller oss till örat och hörseln. Då alla skadliga ljud, nästan bortsett från något enstaka, det är ljud vi har skapat de senaste 150 åren. Vi är inte skapta, så örat kan inte hantera de här ljuden och så vidare. Så jag menar att det är så oerhört viktigt att vi startar någon gång. Alltså det är det viktigaste, att man startar med en ambition att förändra samhället just på ljudmiljöområdet. Och jag tror inte det är någon som ens i sin vildaste fantasi inbillar sig att det ska ske inom en väldigt kort period. Men om man inte visar den politiska viljan att göra den här förändringen, då kommer aldrig heller resurserna till, och förändringen kommer inte heller till, och inte heller kunskapen.